Frida Johansson och Selma Lindberg är Årjängstravets två finalister i juniorchansfinal på Rättvikstravet imorgon. Hur är känslan inför morgondagens final? Vi kan börja med dig, Selma. Jo, men den är bra. Hästen har tränat på fint, så det är bra. Hur stor fördel är det att du kör en häst ifrån pappas stall? Jo, men det är ju såklart bra. Då känner jag ju hästen och så har jag ju kört den förut, så det är skönt. Har ni ställt i ordning lite extra inför detta nu då? Som vanligt. Så att det verkar bra. Och hur känner du inför morgondagen, Frida? Ja, det känns bra. Lite spännande är det ju, för jag har aldrig kört hästen förut, men det ska bli spännande. Hur känner man som kusk när man ska köra en häst som man aldrig har kört förut? Ja, det är ju alltid spännande, för alla hästar är olika och så, men det ska nog gå bra, tror jag. Tittat mycket i lopparkivet och sånt, ja, där då, vill jag tro. En hel del har jag kollat. Hur mycket tycker ni att den här juniorchansserien har betytt för er? Jo, men det har betytt ganska mycket. Man syns på ett annat vis. Och tränare ser att man ligger i ligan och så. Så det är en fördel, tycker jag. Ja, för mig har det nog... Ja, det har varit bra. Det har ju syns lite reklam och så här då på Facebook och så. Men ja, det är bra. Och ni ska även köra varsin häst idag. Är det den perfekta uppladdningen att köra lopp dagen innan? Ja, det är väl ganska bra, för då är man inte nervös för det än i alla fall. Då får man ta ett lopp i taget liksom. Och det är ju bra, tycker jag. Hur skulle ni fira en eventuell seger i finalen? Oj. Så långt har jag inte tänkt. Inte jag heller. Jag är nöjd om jag får pengar, tror jag, för det är många hästar med. Det är många hästar och många bra kuskar och många bra hästar, så att jag tror det blir tufft för oss alla. Ja. Stort lycka till inför morgondagen, och jag är säker på att jag hälsar lycka till ifrån alla här på Årjängstravet. Tack så mycket.